Varmt varmt välkommen till Framgångspodden, mina kära framgångsvänner. Otroligt roligt att ni lyssnar på det här. Alltså, jag känner mig verkligen... Ja, vänta, vänta, vänta här nu, snälla Alex. Nu får du lugna dig lite. Det här är faktiskt Börssnack med Hansen och &ampamp. Vi vet alla att du har en jättestor podd och gillar att prata. Men nu kommer vi köra Börssnack. Vi tar det introt istället. Varmt varmt välkomna till Börssnack med mig, Erik Hansen och... Jonas Olavi, allokeringschef på Alferberg. Det här är avsnitt 14, inspelat den 6 december. Ett nytt avsnitt kommer varje fredag. Vad kommer vi att prata om idag? Ja, börsen står ju i fokus. Det är fortsatt väldigt skakigt efter G20-mötet och vi benar ut vad som händer där. Och, eh, vi kommer ju också att eh, få höra lite inspel från Alexander. Det blir väldigt spännande. Och eh, Sen får vi väl se om vi också kan mäkta med någon bolagsobservation på slutet. Det låter spännande. Då kör vi. Ja, de ledande börserna steg på G20-mötet i måndags men upprekylen tappade snabbt fotfästet. Hur känner du dig nu i dagsläget? Ja, Det är ju väldigt skakigt. Och det var ju som sagt G20-mötet och vad var utkomsten? Ja, det var ju egentligen ingenting. Däremot så kom man fram till att man inte skulle eskalera handelskriget mer. Utan Nu är det 90 dagar som gäller från det här mötet och då ska Kina leverera på en racka med punkter som USA har ställt som krav. Och De viktigaste är ju stöld av immateriella rättigheter. Och här har vi sett lite uttalanden från kinesiskt håll att man kommer att bötfälla företag och hänga ut dem offentligt som bad guys. Men det är upp till bevis. Och det här kommer att vara en svår puck även efter de här 90 dagarna. Så Nu har det blivit ett litet risk-off-sentiment. Trump var ute och pratade efter egentligen två dagar och sa att det är fortfarande är han som har kontrollen. Så att fortsatt väldigt oroligt på, på börserna. Ja, verkligen. Handelskonflikten ligger som en blöt filt här över humöret. Och, eh, kollar man på, på det tekniska i USA, börsen handlas ovanför tidigare bottennivåer från året. Eh, OMXS30 Sverige är på väg att och bryta ner. Jag vet att du har en fortsatt eh, övervikt i aktier i din allokering. Eh, Kommer du att eventuellt revidera den och i så fall när? Ja, vi har ju haft en övervikt nu i två månader och just nu så känns det ju såklart inte speciellt kul när det är så pass poröst på marknaderna. Men grundförutsättningarna har ju inte förändrats. Vad handlar handelskrigen om? Jo, det handlar om att sänka tullarna. Om det lyckas, då kommer ju vinsterna i bolagen gå upp och då kommer vi få ett cykliskt rally. Så all den här den onda eh, känslan som vi har nu, att vi alla lider och börserna är oroliga kan ju snabbt vändas till det positiva. Det jobbiga är att vi inte vet när. Dessutom så är vi in i en positiv säsong. då. En vinter... Eh, året, eh, halvåret brukar ju vara en ganska bra börsperiod. Och nu vill vi lämna det tråkiga bakom oss och se framåt också. Så, I så mått med så har jag ju fortfarande övervikt, men det gäller att bevaka nivåerna. Och får vi ordentliga toppformationer, ja, då får man fundera på att skala ner risken. Ja, och vi har ju sagt i tidigare avsnitt här att eh, det ser ut som att Många globala marknader, de ledande, är på väg att formera toppformationer. Men en, en topp i marknaden är inte ett något event, utan det är ofta en utdragen process. Och vi ser ofta stora kast både upp och ner och en hög volatilitet i de här perioderna. Så Det blir ju spännande att se. här. Men just nu så är det klart ett sentiment som, som tyngs av den pågående handelskonflikten. Absolut. Om man bara ska titta lite grann på var finns de naturliga stöden så ser vi till exempel på Stockholmsbörsen. Om man tittar på sachs index det lite bredare indexet, så har vi ett stöd först 20 ner. Om vi vänder blicken till USA, då ligger motsvarande stöd på 40 ner. och Då ser ju börsen egentligen fortfarande ganska bra ut i ett långsiktigt perspektiv. Men 40 ner, det kommer ju smarta smärta i många plånböcker, så klart. Så det är lite bevisbördan mot. Det här negativa sentimentet är ju politiskt eh, iscensatt, och det ska vi inte glömma. Förutsättningarna har fortfarande inte ändrats, bolagen är fortfarande optimistiska. Och den här centralbanksgenomgången, Beige Book, som kom här i går kväll pekar på att även amerikanska bolag nu faktiskt påverkas negativt av de här tullarna. Så att om fler och fler trycker på så kanske vi kommer närmare ett avslut och en förmildrad situation. Men vi ska också komma ihåg att det handlar inte bara om Kina och USA. Även Europa och Japan har handelsöverskott mot USA. och Det är klart att det vill ju amerikanerna rätta till när de ändå håller på. och Vi har ju tidigare varit oroliga för biltullarna mot Europa. och Det kommer komma tillbaka som ett brev på posten. Så nu gäller för Europa att föregå lite grann. Kan man göra det så skulle ju sentimentet lätta. Mm. Apropå Just uh, tillväxtmarknader, om man kollar på breda indexet på tillväxtmarknader så har vi sett att den försöker bryta uppåt, uh, toppa det här vid årsskiftet uh, och det ser ut som att marknaden bildat en lägre botten. Och ett Trendskifte sker sällan på första försöket. Men det ser lite piggar ut på många tillväxtmarknader än till i Europa. Ja, det gör det. Jag är fortfarande underviktig på tillväxtmarknader. Och tänker mer så att det är förmodligen lite om ompositioneringar när man säljer av amerikanskt och försöker hitta andra marknader att gömma pengarna på. Tillväxtmarknader har fallit mycket. är lågt värderade historiskt. perspektiv. Men jag tycker att man ska handla marknader och aktier i riktning med vinsten. Och tittar man på vinstestimaten så pekar de ner för aggregatet tillväxtmarknader. Men tillväxtmarknader är ju inte en marknad. Det är ju flera olika marknader som, är helt, som har helt skilda förutsättningar. Så för en del kanske det kan vara bra att köpa en bredare fond för att få den exponeringen. Andra kan ju då välja om man ska ha latinamerikanska aktier, till exempel, östeuropeiska aktier ryska aktier till och med, eller asiatiska aktier. Och om vi kollar på råvarumarknaden, OPEC-länderna samlas här i slutet på veckan och ska diskutera eventuella produktionsminskningar. Oljan har ju fallit nästan 30 de senaste månaderna. Hur ser du på oljepriset? Ja, det här är ju rätt intressant, för det här är ju en amerikansk fint och det handlar ju om iransk produktion. Och sanktionerna mot Iran innebar ju att de andra länderna inom OPEC och OPEC+. plus Ökade sin produktion för man räknar med att det skulle falla bort produktion i just Iran. Och då säger helt plötsligt Trump att nej, vi, vi undantar oljan för han vill ju att bensinpriset ska vara lågt. Och eh, ja, helt plötsligt så har man överproduktion då på en och en halv miljon fat eller vad det, vad det nu var någonstans i det här per dag. Då. Och det räknar vi ju nu med att det kommer man att sänka eh, de här produktionskvoterna och det kommer ju stödja priset. Man har ju också tänkt att ja, man kanske inte blir så lätt för saudierna att eh, att eh, göra någonting på oljeprisfronten därför att de är lite bakbundna av eh, den här katastrofala händelsen när de faktiskt mördar en journalist. Eh, och, eh, just nu ser de ut att komma undan med det men det kommer säkert bli mer efterspel på det. Då. så att Produktionsminskningar bör det komma på OPEC-mötet och eh, då bör också oljepriset segla på, uppåt. Mm. Och mycket hänger väl på, på Ryssland, där, vad, vad de anser att de ska göra. Men kollar vi tekniskt på, på oljepriset ser vi också att nedgångstakten har ebbat ut här de senaste veckorna. Så att vi ser en så kallad positiv divergens, något som vi har pratat om tidigare i poddar. Det är något som vi brukar ofta se då innan en vändning. Helt klart. och ja, Det blir intressant. Nu har ju många av oljebolagen också fallit på. Och jag tänkte att vi avslutar programmet med lite observationer på just oljebolagsfronten. Det gäller att hålla utkik om man är kortsiktigt intresserad av aktiehandel. Då har vi kommit till intervjun med Alexander Pärleros. Och idag kommer det bli lite omvänt. Det är då vi som kommer få svara på frågorna. Och, ja, Alexander, du är en av Sveriges största influencers, har en av Sveriges största poddar och är en framgångsrik entreprenör. Kan du inte ge bara en kort bakgrund om vem du är? Ja, men, stort tack. Jätteroligt att vara här. Jag har ju lyssnat på det ni har pratat om innan. Och Jag känner att satan i gatan vad ni kan mycket grejer. Och Jag hörde det nu på slutet innan jag kom in nu så sa den så här, nu ska vi in på en liten resumé om oljepriserna. Jag var nej, ska jag svara på den här frågan? Jag <laughs> <laughs> visste inte ens att det gått upp eller ner. Man kör mest runt med en cykel så att då behöver man inte veta så mycket om olja. Men jätteroligt att vara här, men jag, jag har ju också sett fram emot supermycket att komma hit för att jag är väldigt intresserad av vad ni har för råd och tips att ge till mig. Vad jag ska göra med mina investeringar och vad man ska tänka på nu. Jag har ett sparkonto med en del deg på som jag har funderat på var ska jag placera det här. Men jag är ju lite grann, om man kollar på aktier, så är jag ju den som kollar på er två. Och sen kollar jag på ungefär sex timmar efter ni har sagt nånting. Gått, gått ut med nåt, det kan vara DI eller man ser nån intervju eller nånting sånt alls. Och sen så är det nån typ av topplista. och Sen tänker jag att första, den kan jag nog inte ta. Men jag tar tredje och fjärde, då är jag lite unik. och Sen har det flugit den här dagen. Och sen, jag är lite för kortsiktig och så nappar jag på såna här clickbaits. Ja, men, ja, men du, du, du måste ju hålla lite längre än, än bara dagen där. Ja, jag, är, jag är en trader. Ja, <laughs> ja, en <det> <laughs> snabb trader. Exakt. Och, och det, och det, man kan ju alltid vara då en kortsiktig trader eller så kan man investera långsiktigt. De, de flesta traders de har ju också långsiktiga portföljer såklart. Men... Jag har ju haft mer än en portfölj. Ja. Och det har ju varit den aktien jag har gillat mest för dagen. Ja, Du har ju haft Starbreeze. Jag har varit inne i Starby, så jag är glad mm. att jag inte är inne i den längre. Men jag tror inte jag förlorar så mycket där. Mm. Men jag har ju förlorat på andra istället. <laughs> <laughs> men, jag, men jag har också vunnit på en del andra. Jag kan säga mitt bästa aktieköp. Mm. Det var förut när jag läste att Saab gick i konkurs, det var väldigt länge sedan. Och då tänkte jag att ja, Saab är på G i konkurs, men det kan ju också bli att de inte går in i konkurs. Så gick jag in och kollade och då såg jag att det fanns möjlighet att köpa Saab. Då köpte jag en massa Saab. Så visade det sig att jag köpte Saab-flygplanen. Nice. <laughs> Och sen gick den upp massor, så det var fantastiskt. Ja, det så jag trodde något år att jag hade Saab-bilarna, ja. men det hade jag inte. Det är många som gör en förväxling med Volvo också, så att <laughs> det är inte så ja, konstigt. Så det, så det var väl, väl det. Men, men om man börjar så här då. Alltså, vad tycker ni att man ska hålla koll på just nu? Jag har också sett att men, det har gått otroligt dåligt på börsen. Vad är det man ska hålla koll på? Eh, om man drar den korta historien så har ju centralbankerna nu, de, de har ju stimulerat ekonomin sedan finanskrisen och nu har man då börjat dra tillbaka likviditeten i marknaden. USA har börjat höja räntorna eh, och ECB och Riksbanken har kommunicerat att de eventuellt ska haka på och börja höja räntorna. Och det är ofta centralbankerna som brukar strypa en längre uppgångsfas på börsen. Då. Så Vi får se vad som händer. Viktiga datum att hålla koll på det är... ECB har ett möte den 13 december. Sen har Fed USA ett möte den 19. Sen har Riksbanken då 20 december. Så är jätteviktigt att hålla koll på vad centralbankerna gör. Man räknar med att den amerikanska centralbanken kommer att höja. Sen får vi se hur många det blir nästa år. Därför de börjar darra lite på machetten. Och Riksbanken har lovat att höja antingen i december eller februari. Det känns ju som att de kan ju inte kan bomma chansen här i december. Därför att då kommer det säkert se ännu sämre ut på marknaderna i februari, bara för att. Så nu gäller det att leverera på det. Men om man tittar generellt sett så är det fler centralbanker som nu höjer räntan än som sänker. Och nästa år så kommer tillgängliga pengar i världsekonomin att minska. Och Det kommer få följdeffekter på Efterfrågan, på tillgång på kapital, räntorna stiger i en sån miljö. och Det blir svårare att göra affärer. Då, som ett brev på posten så börjar man ju fundera på om lågkonjunkturen kommer nu. Då? Och det är ju någonting som också ligger i marknadens förväntansbild att vi kanske till och med ser en recession eh, 2020. Och, eh, en recession det är fallande BNP-tillväxt i minst två kvartal. Och Då räcker det inte att USA just nu går för, för full maskin när resten av världen inte gör det. Så att vi är inne i en prekär situation där det håller på att ändras och vi kommer från en, en bullmarknad som har varit i så många år. Och då är det ju så att alla har ju placerat på samma sätt. Alla har behövt ta mer risk för att man får inte avkastning på bankkontot. Och då får man istället investera i aktier, kanske en del obligationer, alternativa tillgångar som fastigheter kan vara ett alternativ. Kryptovalutor. Kryptovalutor Till och med från mest extrema. Då. Konst. Sen är väl kanske inte kryptovalutor en tillgång egentligen då, i sitt sanna bemärkelse. Men ett grundtips det är ju att fundera på hur mycket vågar man riskutsätta. Säg att man har 100 000 kronor. Ja, för att komma till rätta med det så kan man göra en riskanalys och det kan man göra på sin bank. På Alfaberg så har vi också en sådan miljö där man går in på spara.alfverberg.se och där kan man göra en kostnadsfri check av vad har du för risknivå. Svarar så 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 man det kan på lite vara... frågor så eller? Exakt. Man svarar på frågor då och då kan vi lista ut ungefär vad vi tror att du ligger riskmässigt. Och då kanske man kommer fram till att ja, men jag kanske ska ha 50 är lite mer risk och 50 är lite mindre risk. Då, ja, då har du ju en grundförutsättning. Då har du gjort starten. Sen trading, det är ju ett yrke och Det går jättefort att förlora pengar på aktiemarknaden. så att Då måste man ju börja tänka på strategi. och Det är någonting som jag och Erik jobbar väldigt mycket med. och Jag som fondförvaltare, till exempel, jag måste ju ha en genomarbetad plan. och Det, tycker jag, det ska man ju ha som privatperson också. Och sen också kring, kring risken där. Eh, fundera kring... När, när du behöver pengarna. Är, är det så att du behöver pengar om ett år eller om två år eh, då kanske du inte ska ha så mycket andel risk i din portfölj. Men är det så att du inte behöver pengarna på 5-10 år då ska man förmodligen ha 100 aktier i sin aktieportfölj. Mm. Eh. Så. Det är alltid bra att ändå gå igenom någon typ av riskkalkylator så har man gjort en check i alla fall. för Den är alltid bra att ta. Sen är det ju så att när börsen går upp då är man alltid stressad för man har för lite på börsen. När börsen går ner då vill man inte ha några aktier. så att Den där risken här är... är ju ett flytande begrepp. Men om man säger så här... Då, att jag har, mina pengar jag har på mitt sparkonto nu, vad skulle ni rekommendera att jag skulle göra med dem? Ja, det är alltid svårt att ge en, en rekommendation rakt upp och ner. Då. Jag tror att marknaden kommer att vara skakiga då. Om man ändå vill vara med på marknaderna och har ett långsiktigt perspektiv så kan det vara det var en en, perspektiv ungefär, då? minst fem år. Då skulle jag säga. Minst fem år. Ja. Så om du inte behöver pengarna där och du verkligen svarar med hjärtat att nej men det kommer jag förmodligen inte behöva, då kan man absolut fundera på att ta lite risk. Då, och då tänker jag att ja, man ett bredare sparande. Man kan börja med fonder till exempel. Det finns väldigt billiga ETFer till exempel också där man får en exponering mot amerikanska börsen, eller svenska börsen eller vilken börs som helst. Då. och Tittar man på globala börsindex så utgör USA ungefär 50 då. Tror man lite mer på USA så kan man ju kanske köpa lite mer av den marknaden om man ska försöka replikera eller göra en motsvarande portfölj som världsindex. Då. Men är det rätt att köpa nu? för att man, Det vet man ju inte. Ingen vet ju om framtiden. Men om det är så att det har, det har gått ner väldigt mycket sen ja, slutet på sommaren kan det vara så att man ska köpa om ett kvartal eller ska man snitta in sig? Eller vad är känslan på läget just att köpa in sig nu? Jag skulle säga så här att antingen försöker man tajma marknaden eller så låter man bli och kör regelbundet sparande till exempel ett månadsspar just för att kom in i olika tillfällen i, i marknaden. Eh, en, en risk med att hela tiden försöka tajma det är att man kanske då säljer när man läser negativa nyheter i media. Eh, min pappa, till exempel, brukar ofta hö höra av sig till mig när, när han ser en massa negativa nyheter och eh, frågar då vad han ska sälja. för Han eh, dras med av det här sentimentet i marknaden. Eh, de, de flesta har, har inte tid egentligen att tajma marknaden. Då är det bättre att sprida ut sina köp. De här mötena som ni pratade om, nu, är det bra att vänta inför svaret på dem? Eller om, om det med stor sannolikhet blir negativa nyheter där? Nej, det tycker jag egentligen inte. Utan Snarare då att om man vill försöka bygga upp ett sparande på aktiemarknaden så är det bättre att portionera ut över tiden. Då. Till exempel genom att starta upp en liten portfölj, om man tittar på aktier. Så Ett bra startspar kan vara en liten portfölj med olika investmentbolag. Och investmentbolagen äger ju både börsbolag i vissa fall, men även onoterade bolag. Då får man ju helt plötsligt en, en stor spridning aktier med ganska få innehav. och Sen pytsar man in pengar när man tycker att eh, kanske månadsvis då är lämpligast Då behöver man inte bry sig om kurserna. därför att om, du, om kurserna faller ja, då blir dina pengar mer värda. Att köra, då får du fler aktier. Och Tid är otroligt gynnsamt för aktieplacerande. Och då blir man av med den där känslan magkänslan att nu kändes det inte bra– –eller Man blir överentusiastisk. Och, gud, vad det känns bra. Jag är kung här. Jag kan det här. Jag tar ännu mer risk. Och istället försöker skapa den skapa disciplinen. Så en investmentbolagsportfölj kan vara en bra start för någon som vill komma in i aktiemarknaden. Men just de här eventen, de här händelserna, nu, de kommer varken hjälpa eller stjälpa. Det är bara en del i pusslet. Och Pusslet håller på att byggas upp till um, stigande räntor, helt enkelt. Och Det kommer utmana um, aktier som placeringar. Det kommer inte ske över natt, för det här går väldigt väldigt långsamt. Det ska man en fråga där, just kring investmentbolag en fråga man kan ställa sig det är är jag en bättre investerare än till exempel Mats Kviberg eller är jag en bättre investerare än Wallenberg? Om svaret är nej, ja, men då kanske man kan låta dem göra jobbet genom att köpa deras investmentbolag istället. Tror ni att marknaden kommer att gå ner mer än vad den är idag? Jag tror att det, jag tror att det finns en risk, därför att det finns en oro i marknaden. Men... Det finns en tumregel då att börsen går ungefär som vinsterna. Och just nu så säger vinstprognoserna att till exempel Stockholmsbörsen kommer, de bolag som finns noterade där kommer att öka vinsten med ja, i runda slängar 10 nästa år. Då. då skulle börsen kunna gå upp 10 Då har du samma värdering i årets början som i årets slut. Sen är det andra så att säga, faktorer man ska tänka på. Att om folk generellt sett vill dra ner på risken och så småningom också investera i ränteplaceringar. Du kanske till och med snart får lite ränta på ditt sparkonto. och en del nischbanker får man faktiskt lite ränta. Så det kan ju också vara ett alternativ. Om man har en, hos en storbank ja, då kan man ju byta bort en del av det sparandet och sätta in det hos en nischbank. Då ehm, Så får du lite ränta på pengarna. Och vilka räntor kan man komma, komma till då? Ungefär? Då kommer det väl någonstans mellan en halv upp till kanske en och en halv. Och Då gäller det att ha, i så fall då, sätta in pengar hos någon som har statlig insättningsgaranti. Då, då är du skyddad upp till 950 000 kronor om det bolaget mot förmodan då, skulle gå i konkurs. Då. då får du tillbaka de pengarna. Så att Det är någonting man alltid ska titta på. Aldrig gå på de där dubiösa spelarna som lovar guld och gröna skogar. För Det finns inte. utan Det här är ju ett hårt arbete. Då. Och eh, kring just alternativa investeringar. Den bästa investeringen är väl egentligen att investera i sig själv. Eh, personlig utveckling, jag vet att du håller på mycket med det. så att Det är någonting som jag kan såklart eh, tipsa om. Hur mycket räntor ligger får man där? <laughs> Oändligt. Det, det, I, i framtiden det är 20-80% <laughs> avkastning exact. varje månad. Ja, minst. minst. <laughs> det är månadsbasis bland det är års på allt annat. Ja, ja. Fantastiskt. Ja. Det är, det låter, men, men till alternativa då, vi säger ju bara så här att att jag ska placera 10 miljoner. Hur mycket eh, av det tycker ni att jag ska lägga i aktier och hur mycket ty skulle ni köpa i guld eller andra alternativa sparformer? Jag tycker vi kan knyta tillbaka till riskkalkylen där, eh, som du nämnde, Jonas. Ja, precis. Den här riskkalkylen. Har man, har man gjort den då? och när vi sätter upp portföljer åt privatpersoner så har vi en aktieportion, en ränteportion och en alternativ portion. I den alternativa portionen så ingår hedgefonder, till exempel, råvarufonder och fastighetsfonder. Och här, generellt sett, säger jag att du har en hög risktolerans. Du behöver inte pengarna på, på kort sikt utan minst fem års perspektiv. Då har du ungefär 80 aktier i en sådan portfölj och resten alternativa investeringar och in inga räntor. Om du har en risktolerans som är 50 aktier, 50 räntor ja då, då får man ju tänka att då kanske aktieandelen av de här 50 är ungefär hälften eller drygt hälften. Då har du 25-30 aktier i en sådan portfölj. Och sen lite alternativa investeringar. För vad du vill ha det är ju tillgångar som inte rör sig åt samma håll samtidigt utan åt Lite olika håll. Lite Man brukar normalt säga att när aktiemarknaden går ner så tjänar du pengar på ränteplaceringar. Nu är det lite extremt just nu efter den här långa uppgången och väldigt låga räntor. Men räntorna kommer sakta men säkert att stiga. Inte jättehöga nivåer, men i alla fall lite grann. Då. Men om man ska in på börsen då och köpa lite aktier. Vilka branscher ser ni som heta? Och vilka branscher ser ni som lite kallare? Om man kollar på den senaste rapportperioden så överraskade betting och kasinosektorn väldigt starkt. Vi har Betsson, vi har ett uppköp där på Mr Green, vi har Kindred, för detta Unibet. De här bolagen har då gått från att vara hatade till att bli mer gillade här av marknaden och ser betydligt mycket piggare ut än börsen i helhet. Då. Så att det gäller att hitta sektorer och aktier då som kan leva på, på egna meriter här och inte dras med av om vi får en konjunkturnedgång. Annars är det såklart, biotech är en marknad med extremt stora framsteg. här. Vi kommer att se väldigt stora förändringar framöver. Jag vet att du har läst böcker inom Områden som att uh, vi kanske kommer kunna vara odödliga. Uh, exactly. i, i Kommande åren här. Så att, uh, och det finns uh, jättemånga bolag där. Det, det svåra är såklart att uh, veta vilken av bolagen som, som kommer lyckas. Majoriteten uh, misslyckas tyvärr med att ta fram deras preparat och, och uh, tekniker. Uh, med tips där är att ta rygg till exempel på Max uh, Mitteregger som har en uh, jättebra fond som heter Gladiator. Uh, som uh, brukar prestera väldigt bra. Och en annan sektor är till exempel AI, molntjänster som jag tror kommer ha en strukturell tillväxt uh, lång tid framöver. Uh, nu, nu snackar vi 5-10 år. Men det uh, kan bli uh, bra uppgångar. Där. Ja, alltså det här är ju både biotech och uh, AI är, är ju sektorer eller marknader som, som jag tror kommer kunna växa väldigt bra här om man ser 5-10 år framåt. Är det några bolag som ni tycker är lite extra intressanta? Där? Har du kikat någonting på, på biotech? Ja, problemet med biotech det är ju att många av dem är ju inne i cancerforskning. Eh, det finns BioArctic, till exempel. Och, ja, det fin, finns ett antal olika där. Det är alltid svårt då, så att säga, prata för mycket om ett enskilt bolag. Därför många av dem här tjänar inga pengar. –och Ofta så kanske man blir för optimistisk om bolagets framtid och investerar för mycket i det. så att Ska man ha den typen av investeringar så måste man sprida riskerna. så att man hade 100 000 att köpa för, om det är aktieandelen. Då, då kanske man ska köpa för 10 000 och så köper man 10 bolag eller fem bolag. Och så ja, tar man dem för, för vad de är. Då. Men några av dem kommer helt klart lyckas. Andra megatrender är ju faktiskt telekom igen, och det är ju 5G. Här har vi Ericsson som världsledande bolag som kommer att kunna njuta frukterna av utbyggnaden av 5G. Vad kan vi göra med den teknologin? Och här kan man ladda ner en ordentlig genomgång på Ericssons hemsida där de beskriver för marknaden beroende på var du befinner dig någonstans i kedjan och för en teleoperatör, en, en Telia eller någon sån där skulle kunna öka vinsten per aktie med mellan 10-40 och 40%, beroende på vad det är för typer inom 5G som du eh, erbjuder. Nu är det första 5G. Nätet uppe, jag här, eh, på KTH. Då, och... Eh, man gjorde en, ett lyckat samtal då, men det här är ju liksom, det är precis i sin linda. Ericsson har systemen för det och det kommer skjuta fart ordentligt nästa år. Då. Amerikanerna har redan gjort stora beställningar och bygger ut det här. Så det kan vara en, så säga, en ganska mogen sektor, men som får en ny skjuts. där kring Ericsson, just där, det är ett case som du har haft här hela året? Ja, typ. absolut. Aktien har gått jättebra, men om man kollar överlag bland andra i marknaden så har folk inte riktigt förstått det här supertemat som du beskriver? Hur? Nej, men Jag hävdar det. och ja. Jag tror att marknaden... Och så är det väl också att Ericsson inte heller riktigt vet vad man kommer kunna göra med den här teknologin. De radar upp ett antal exempel. Sen är det upp till kunderna att bygga fantastiska system kring det här. Då. Så Det tycker jag är väldigt intressant. En annan sektor som har klarat sig väldigt bra och säkert gör det ett antal kvartal till, det är ju fastighetssektorn. Och de fastighetsbolag som finns noterade på Stockholmsbörsen är ju kommersiella fastigheter. Det är kontor, och lager, och hotell och den typen av verksamhet. Nu, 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 inte bostäder. Nu, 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 har, jag inte, har inte, inte... Serneke rasat ganska mycket? Ja, det finns några um, utvecklare, skulle jag säga, som har haft det kämpigt. Men, men just de kommersiella fastighetsbolagen som då äger kontorsfastigheter och helst då på tillväxtorter. Då. Stockholm är ju alltid uh, något som kommer upp. Uh, Göteborg växer också, Malmö och mm. universitetsstäderna. Vi skiljer från kommersiella fastigheter mot uh, bostadsbyggare som till exempel uh, Oscar Properties då, som har det betydligt mycket tuffare. Exakt. Om man är lite försiktig då, så skulle jag kanske inte sondera så mycket bland de cykliska bolagen. Jag tänker bolag som Volvo, Sandvik, Atlas. Fantastiska bolag. Helt enastående och jätteviktiga för Sverige och svenska ekonomi. Men de är inne i en period när marknaden ifrågasätter framtiden. Och även om till exempel Volvo levererar lastbilar som aldrig förr så ser prognoserna framöver ganska trötta ut. Och som sagt, då den här tumregeln, försöka köpa aktier som har stigande vinstmomentum det brukar, vara mer, det brukar vara bättre än att försöka fiska upp en aktie som har blivit billig. Och ska man ta Volvo som ett exempel, så handlas den på p typ 8 vilket är otroligt lågt, både med absoluta och relativa termer. Bolaget är dessutom skuldfritt. så att Det är ju som är lite konstigt. Men det är ju framtiden som man handlar aktier på. Och då ser inte den cykliska sektorn kanske så spännande ut. Så Hellre då den här typen av sektorer som jag har räknat upp kan vara mer intressanta att sondera. Bland. Mm. Och kring AI där, som jag nämnde, där har vi såklart Amazon som är, ett, äh, ja, det, är det största bolaget i världen här Nu börsvärdesmässigt. Det finns även minnes och halvledarindustrin, Samsung, Intel och Nvidia i, i den här branschen. Så det, det är klart äh, att det är en supertrend som, som kommer fortlöpa. Jag gav lite råd till min hustru och hon skulle komma igång med sitt sparande. Ja, men jag kan ingenting om aktier. Ja, men vilka, bolag, vilka produkter gillar du? Ja, men ja, om du tittar på USA, ja, Netflix gillar jag. Den är ett par hundra procent plus på. och Framgångssagan fortsätter. så Det är de här stora jättarna som har möjlighet. Tittar man på dem, så är det en fenomenal vinstutveckling. så Även om aktierna har stigit mycket... Nu har de fallit på grund av oro. Men förmodligen så kommer det också vara en sektor som kommer fortsätta dominera börsarenan när det väl lugnar ner sig. Det stora hotet är ju ökad reglering, som vi pratat lite grann om i podden. Därför att de har lite svårt med hur man hanterar personuppgifter. Till exempel. Facebook har varit i blåsväder och fler kommer där till då Bank Banksektorn har ju varit utsatt för extremt mycket regleringar. Så det, Exakt. Det... Och det kommer komma som ett brev på posten. Därför ja. GDPR, som är modeordet i finansbranschen, det kommer så klart att drabba alla. Och om man tittar på vad Google, är som bestämdes av ett antal organisationer organisationer i Europa då för en brott mot, mot GDPR, hur man hanterar. Och det, det skulle kunna då potentiellt då minska till exempel marginaler och så. Och då ser inte värderingarna lika aptitliga ut. Så det finns lite hot där, men också många möjligheter. Och vilka områden då tycker ni att man ska eventuellt slänga ett litet varningsöga på eller hålla sig borta från? Det var väl de du nämnde, där, just de cykliska, bor ja, de cykliska, cykliska bolagen? Ja, och även då byggbolagen skulle jag inte handla just nu utan låta dem ja, falla färdigt. Då. Det, vi är ju inte klara med bostadspolitiken än och det kan bli så att det blir ränteavdrag med nästa, nästkommande regering om de nu får det klart här. Förhoppningsvis inom kort och det skulle ju också öka oron på marknaden och förmodligen få priserna att falla. Vi har ju tidigare också pratat om vad gör stigande räntor för bostadspriserna till exempel. Mm. När vi hade Jonas här på... Precis, avsnitt 12. det kan jag rekommendera att lyssna på. Exakt. Och då finns det ju, nu var han i och för sig inte så där jätteoptimistisk till stigande räntor men i det fall att räntorna kommer upp, säg 1,5 då finns det ju stor nedsida på bostadsrättspriserna på Östermalm, inte minst. Då. Så att, enligt, så in enligt hans modeller, om Riksbanken höjer räntan till 1,5 då skulle en lägenhet på Östermalm kosta 60 000 kvadratmeter. Ja. Enligt hans modeller. Vadå, om Riksbanken höjer med 1,5 procent? Till 1,5 procent. Hur mycket kommer utpriserna vara då? då, då? För var, är det typ 1 procent plus då? Eller? Alltså Absolut. vad bankerna kommer... Vad var det kommer ligga för en privatperson att inte så mycket högre. Därför Diskonteringsräntorna, när du går till banken och frågar om lån, så ligger väl en ränta någonstans på 6-7 Det ska du mäkta med. då och Det är ju såklart nivåer som vi aldrig kommer nå då. Och Riksbanken kommer inte höja räntan till 1,5 Det är liksom en farlig utopi. där. Men, såklart lite tryck uppåt på räntorna kommer att drabba bostadspriserna negativt. Det kan man vara ganska säker på. Ja, då ska jag nog köpa i Vasastan istället. <laughs> om det var Östermalm som var farhågan. Jag bor faktiskt eh, precis mellan eh, Vasastan och Östermalm. Jag bor på Birger långt, långt bort. Vilket gör att jag, jag känner mig mer åt Vasastan. Fast, eh, <laughs> jag får nytt eller vad det heter. N I mina områden. Ja, men mer mot eh, Norrtull. Vilket gör att jag är safe. Ja, ja, om är räntorna härligt. går upp. Härligt. Vilka är de vanliga misstagen då man brukar göra? Jag har pratat om några av mina misstag. Jag går in och läser lite rubriker, köper på dem, tror att jag är bra i tid. Jag brukar oftast vara sen i tid. Faller. Jag säljer. Mm. Ja, det, är, det är klassiskt. Uh... Min, min, min pappa brukar, han, han ringde mig slutet på 2015 där och frågade om, om jag kände till Fingerprint och frågade hur mycket han skulle köpa och sen toppade jag aktien som vi alla vet. Han ringde även mig strax innan Bitcoin toppade. Så han är en utmärkt kontraindikator för mig. Men det, det är, är man inte insatt i, liksom, i marknaden, börsen, så är det väldigt lätt att man tar tips från vänner. Och man, man vet inte hur långt den här uppgången har gått innan man får det här tipset. Oftast kan det vara så att alla som har, kan köpa, de har redan köpt och så köper man på toppen. Så att, ett tips är klart att inte, inte köpa på, på tips från, från vänner och bekanta utan verkligen göra sin egen analys av, av, av bolaget. Ja, men det är svårt att göra egna analyser. Om det det. jag ska göra en egen analys av Fingerprint, var är jag ska börja någonstans? Ja, Fingerprint.com? Ja, ett, ett tips kan vara de kanaler som ändå finns. Aktiespararna är ju en utbildande organisation. De har ju inget vinstintresse av att du ska göra aktieaffärer. Utan de informerar om bolag och, och så ger de någon typ av indikation. Ja, givet att de här förutsättningarna faller ut, och skulle den kunna vara värt sig och så. så att De ger någon typ av bakgrund. jag tycker Svenska Dagbladets Börsplus är en utmärkt tjänst som man kan abonnera på för en väldigt liten peng. Där får man bolagsbevakning också på bolag som de tycker är intressanta som kanske kommer under radarn. Så det går att göra en liten egen research med hjälp av Folk som ändå och jobbar med det. Jag skriver en morgonrapport varje dag som jag skickar ut. Nästan 20 000 prenumeranter som har följt den här i många år och tycker att den är suverän. Jag och Jonas finns även på Twitter där vi brukar dela med oss av intressanta observationer på marknaden. Och mig kan man följa till exempel på en månadspublikation där jag beskriver marknaden i stort. Vad tror jag att eh, liksom de olika marknaderna är på väg? Det är bara mejla mig eller twittra mig så, så kommer man upp på slingan. Det kostar ingenting. Man bara är bara med så länge man vill. Som sagt En månadsgenomgång kan man läsa på en helg. Då. Bara tjäna efter lite. Grann. Men vad, vad tycker folk på marknaden? Och sen ett annat vanligt misstag kring just investeringar är att man tenderar att ta hem sina vinster alldeles för tidigt. Och man ligger kvar med förlusterna alldeles för länge. Hoppet är det sista som, ja. som, som överger oss. människor. Alltså. Man hoppas på att det kommer vända. Och, äh, men, nu orkar jag inte ens kolla på det. Det var en kortsiktig affär, men nu helt plötsligt blir man långsiktig. <laughs> Uh, Exakt. Exactly. Uh, <laughs> exactly. det, so, det, yeah. det, det ligger i vår uh, mänskliga natur. Uh, det, det känns bekvämt att ta hem en vinst medan det känns väldigt uh, tufft uh, att realisera... Acceptera, acceptera att man har gjort en förlust. Ja, exactly. och det, det handlar om vårt ego. Uh, så att uh, försöka koppla bort egot. Uh, det är helt bra tips. Men, men ska man ha sådana där saker då, som man har... att men vi säger att den kostar 50 kronor. När den har kommit upp till 80 ska man sälja. eller Ska man ha liksom det typ av perspektivet eller så man ska ha tid? att nej men Nu bestämmer jag mig att den här ska jag sitta på i två år. Och sen har man nästan satt ett datum. Och sen kan man kolla av det, men man struntar i resultatet. Alltså, vilken Strategier ska man följa... Det är alltid bra en plan. Ett tips är att det viktigaste man ska göra är att sätta stoppen. Då. Vid vilken kurs säljer man? Kostar aktien 100 kronor när man köper den, då kanske 90 kronor är en lämplig stoppnivå. Vad händer då? Aktien börjar stiga 130-170 150, kronor. Ja, då flyttar du upp stoppen hela tiden. Och då behöver man inte liksom egentligen bry sig om det här målet. Ja, så man flyttar upp stoppen så man har inte kvar den på 90 kronor? Exakt. Utan successivt, när du har haft rätt, för du har ju gjort din rätta analys och aktien går upp precis som du hade tänkt dig, då flyttar du mest upp, stoppen upp. Så När den kostar 150 då ligger din stopp kanske på 140 eller 135. Och så fortsätter du så där, men du flyttar aldrig ner stoppen. Aldrig, det, aldrig, utan Okej, då bra du tips. det där känns som väldigt klassiskt att, att jag gör. Att jag har kvar stoppet på samma ställe och sen kan till och med kompromissa på stoppet. Vi var ändå uppe på 150, nu är vi nere på 40. Den kommer Exakt. nog kunna sticka dit igen. Exakt, det är ett klassiskt misstag. Och, och, någonting som jag också ser, mång, många av mina kunder är i och för sig lite mer kortsiktiga i sin placeringshorisont. Ett vanligt misstag som folk gör är att de tar för stora positioner och de har för tajt stopploss. Så att de blir utstoppade av allmänna bruset i marknaden. Istället för att ta, ta en lite mindre position och ha lite längre avstånd till, till stoppen. Då. Men det är då lite mer om man handlar lite mer kortsiktigt. Kan du förklara mm. lite igen hur det funkar? Just att när du, tar, när du köper eller säljer så är det då vanligt att man tar en för stor position. Du, du, du köper för mycket. Vilket gör att eftersom du tar en så pass stor position så blir stoppen den blir väldigt tajt från inköpspriset. Eftersom du, du vill ju maximalt riskera x antal kronor. Ja, precis. Så att om du tar för långt avstånd till stoppen så, så blir den summan för, för stor. Så då blir det att stoppen blir alldeles för tajt. Okay. Så ett tips där för de som handlar kortsiktigt är att ta betydligt mycket mindre positioner och ha längre avstånd till stoppen så att man inte blir utstoppad i onödan, bara att marknaden fladdrar lite grann fram och tillbaka. Ett annat misstag är att många försöker fånga fallande knivar. Uh, aktien har fallit väldigt mycket. Nu, nu ser den väldigt billig ut. Uh, och då, då köper man. Jag tänkte på det på Starbreeze. Ja, det jag är såg det. när den var nere på 5 spänn. Jag bara, ja, men jag ägde den på 30 spänn. Nu mm. är det verkligen, nu är det ju mega rabatt. Det är ju så här Black Friday på den här aktien. Den här är bara att köpa, så har den stuckit i moln. men... Pris och värde är ju olika saker. Ja, uppenbarligen. <laughs> <är> ju <laughs> uppenbarligen. nu är det ner. nere, är, är det 0,7 eller? 0,7 där någonstans? Ja. 6, jag vet inte, men, men om man säger så här, den har fallit mer. N någonting man kan kolla på där, jag kan ju då ibland, jag har en strategi som är lite mer motvals att jag försöker köpa aktier som har haft en dålig utveckling. Men då vill jag gärna se att aktien har fallit och sen börjar den röra sig sidledes, att den börjar bottna ur. Jag går aldrig in och köper en aktie som befinner sig i en starkt stigande trend. Utan man väntar till att man ser att marknaden rör sig sidledes. Vilket man då ofta ser innan en aktie vänder. En aktie vänder väldigt sällan helt plötsligt från en fallande trend. Utan ofta att den faller och sen rör sig sidledes och sen bryter den uppåt. Uh, hur så, länge ska den röra sig sidledes? Då, ungefär? Det beror på lite grann hur, hur länge aktien har fallit. Men i Starbreeze-fallet skulle den kunna röra sig sidledes i, i flera månader innan uh, själva trenden skulle kunna då skifta till, till positiv. Uh, och det, det, det såg vi aldrig i Starbreeze. Ja, det var väldigt intressanta och relevanta frågor, Alexander. Stort tack för att du kom hit och delade med dig av dina funderingar. Jag hoppas att du som lyssnare också har behållning av Alexanders funderingar. Stort tack. Ja, men stort tack själv. Det var kul att eh, få svar på massa frågor. Jag har lärt mig mer nu än jag har lärt mig under hela mitt liv. <laughs> <laughs> vad inom, att höra. inom det här området i alla fall. Nu vet jag exakt vad jag inte ska göra. Och att jag ska flytta upp stoppen, det har jag inte tänkt på. Jag är bra på att flytta ner stopp istället. Nej, stort tack Alex. Tack. tack. Ja, Jonas, du har med dig några intressanta case som du har kikat på. Vad har du med dig idag? Ja, ja. Det ju lite grann att oljebolagen kanske kan vara intressant att titta på nu om det nu blir så att eh, man eh, sänker produktionen inom OPEC+. Plus och eh, Om man tittar på till exempel Lundin Petroleum så har ju den fallit tillbaka eh, egentligen till långsiktiga trenden. och eh, Trendlinjen ligger på 232 kronor och ett starkt stöd ligger ner på 216. Den toppar ut tidigare på 350 i takt med att eh, borrframgångarna och eh, produktionsprognoser om Johan Sverdrup-fältet som ligger utanför Norge. Då, eh, och som kommer igång då någon gång nästa år där, eh, när de börjar komma ut i, i marknaden där. så att om man då tror att oljepriset ställer upp, ja, då är det här en bra proxy på oljepriset. Så att Lundin Petroleum kan man ta och fundera och titta på. Jag såg att familjen Lundin köpte på sig aktier för 159 miljoner alldeles nyligen. Då. Och De har ju nyligen justerat sina prognoser också. Så Det här är ett bolag som utvinner mellan 78 och 82 000 fat per dag. och Det här är en en därför att Produktionen när svärduppfältet kommer med i matchen det blir nästan fördubblad. Produktion. Så att det, här är ju, det vet ju marknaden om, så det är ju inga konstigheter så. Men en proxy på oljepriset, om det nu blir lite bättre fart här. och Vi har ju även brittiska Enquest som marknaden inte förstår sig på egentligen. Och där har man gjort en del saker under ja, året egentligen. och hösten, här, det senaste kom ut var att eh, de köpte, eller utnyttjade de optioner som man har haft mot British Petroleum. Och det gäller tre stycken av fälten och bland annat ett ganska stort fält som heter Magnus. Och det här adderar en 500 miljoner dollar i värde för det handlar ju om hur mycket olja som finns i marken. Då. Krakenfältet går väldigt bra här och man gjorde nyligen en emission här i höstas som är klar då aktien har handlats ner och är otroligt lågt värderat vi pratar p-tal på två på nästa års vinst stöd på 230 den ser inte lika trendstark ut som Lundin Petroleum den bröt dessutom den här stigande trenden som etablerades för två år sedan så den är lite mer shaky och jobbar på har ganska mycket motstånd uppe på 4,40. Det kan vara något att titta på om oljepriset nu vänder uppåt. Och Den sista som jag hade med mig det var en observation på Elekta som jag har pratat om lite fram och tillbaka. Här. Du nämnde jag det förra avsnittet? Om det var två veckor sedan, kanske? Exakt. Ja. Och Det som har varit nytt här det är att um, de har fått ett um, FDA-godkännande amerikanska läkemedelsmyndigheten på Unity som är den nya strålknivsbehandlingen. Och, eh, det var väntat, men icke förty tar det bort en del av eh, oron. Och, eh, det är positivt. Och tidigare kom de med en positiv eh, studie. Eh, ska vi se här? Det är främst det som man ska ta och titta på. Då. Aktien har handlats ner här också och har stöd på en bra, ett bra trendstöd här. Så att lite uppsidespotential skulle jag gissa. Och använd då den identifierade stoppen nere kring... Ser det knappt vad det står här då. På 108,95 ligger 200-dagars lidande medelvärde är ju viktigt att hålla koll på. Jag kan lägga ut lite grann i Twitterflödet där så att folk ser också. All right, så so, Lundin Petroleum, Enquest och Elekta. Kika närmare på dem. Gör så. Och med de orden så avslutar vi dagens sändning och tackar alla inblandade och hoppas att du som lyssnar har fått mycket med dig. Kom ihåg att de eventuella aktier som vi pratar om är inga rekommendationer. Det är observationer. Du ska alltid läsa på om bolagen och fatta dina egna beslut. Tack för idag. Tack för idag.